Författaren David Lagercrantz berättade i ett tv-program att han har tjänat ungefär 100 miljoner på millenniumböckerna. Men så gick han ut i Aftonbladet och sa: jag ångrar att jag avslöjade den där summan. Jag säger bara heja David. Fler borde berätta vad de tjänar. Fler borde berätta att jag la ner jättemycket tid och hade prestationsångest. Jag kämpade och jag fick en belöning för det monetärt. Det är ingenting vi ska skämmas över. Den där jantelagen som vi har i Sverige som säger att nej, inte ska väl du komma här och sticka upp. Bort med den. Vi ska vara stolta över om vi presterar. Om vi lägger ner de extra timmarna på kvällen istället för att se på någon serie. De som tar risker, de ska kunna belönas och vara stolta över det. En bieffekt av det är ju att vi i samhället kan motivera och inspirera människor som kanske inte har förebilder. Jag är själv uppvuxen i en arbetarmiljö. Ingen pluggade, ingen tjänade någon vidare värst. Och jag menar, jag visste inte hur man gjorde för att bli rik eller att jag ens kunde det. För barn som mig är det viktigt att ha förebilder och inspirationskällor som David Lagercrantz, som framgångsrika företagare. Därför bör fler gå ut och säga stolt och starkt: jag kämpade, jag ansträngde mig, jag la manken till och det gjorde mig rik. Förhoppningsvis kan vi då få fler unga att förstå att de kan ju också. Och om det då är rikedom eller vad man strävar efter, får de ändå en känsla av jag klarar det. Så vi ska strunta i jantelagen och missundsamhet och avundsjuka och sånt där jox och säga heja dig, du kan om du vill.